Omättade kolväten. Omättade kolväten innehåller en eller flera dubbel- eller trippelbindningar. Kolväten innehåller ju bara ämnena kol och väte. Men som sagt var, det kan finnas dubbel- eller trippelbindningar. De som innehåller detta, alltså dubbel- eller trippelbindningar, reagerar lättare med andra ämnen än kolväten som bara innehåller enkelbindningar. Kolväten som bara har enkelbindningar kallas för alkaner. Kolväten som har dubbelbindningar kallas för alkener. Kolväten som innehåller trippelbindningar kallas för alkyner. Det här kommer att ha betydelse för att namnsätta kolvätena. En kolatom kan ha fyra bindningar och man brukar rita de bindningarna som streck. En kolatom i mitten, ett C eftersom det är kemiska beteckningen för kol. Och sen fyra streck runt omkring, om det nu är på det sättet att de har fyra enkelbindningar. Här har jag då tagit ett exempel. Man tar alltså en alkan, alltså en förening ur metanserien. Och här har jag då tagit den med tre kolatomer som då heter propan. Och sen så vet man, så tar man, gör man en kolkedja med tre kol, och sen vet man då att varje kol ska ha fyra bindningar och fyller man på med väte. Och då blir molekylformen C3H8. Motsvarande alken, alltså som innehåller en dubbelbindning, kolkedja på tre kol, sätter man dit en dubbelbindning någonstans emellan, gör det samma var den sitter. Och sen fyller man på med väte och då inser man att man får bara rum med sex väten. Så molekylformen blir alltså C3H6. Och motsvarande alkyn heter propyn. Alkenen heter propen och alkynen propyn. Tre kol i en kedja och en trippelbindning någonstans och fyll på med väte så att alla kol får fyra bindningar. Och då får man alltså C3H4. Man kan göra samma sak, alltså göra en alkan, alken och en alkyn på butan, alltså fyra kol. Motsvarande en kedja på fyra kol i varje exempel här. Butanen har bara enkelbindningar och fyll på med väte så får man C4H10. Alkenen har en dubbelbindning någonstans. Nej, jag har alkenen. Och då blir det buten, C3H8. Eftersom det bara får rum med åtta väten. Och butynen får bara rum med sex väten eftersom den har en trippelbindning. Och här har vi alltså alkaner, alkener, alkyner och då har jag tagit upp kolkedjor till sex kolatomer. Etan har motsvarande eten, alkenen med en dubbelbindning och etyn med en trippelbindning. Propan har alkenen propen och alkynen propyn. Butan har alkenen buten och alkynen butyn. Alkanen pentan har alkenen penten och motsvarande med en trippelbindning heter pentyn. Och hexan, hexen, hexyn. Lägg märke till att metan har ingen alken eller alkyn. Varför då? Jo, metan har ju är ju en ensam kolatom med fyra väte. Och det är alltså bara mellan kolatomerna som de här dubbel- eller trippelbindningarna förekommer. Så att det finns ingen möjlighet att ha en dubbel- eller trippelbindning.